Hej och hjärtligt välkomna till Trollhättan nytt. Programmet för dig som vill ha koll på det som händer här i Trollhättan, alltså Fallens, Saabs och Petli Mikes stad. Vi börjar med nyheter. Tre hundbajsar har siktats i hörnet Föreningsgatan, Storgatan, och enligt uppgift ligger de lite lurigt till, så det gäller att ta det försiktigt man passerar. Nu regnar det idag, så utsikterna är goda att bajset ska spolas bort. En banan har upphittats under morgonen utanför Coop på Hörngatan. Nu ekonomi. På ICA Maxi kostar gurkan 9,95 kronor kilot. Över till sport. För några veckor sedan, den 4 juli, alltså på Förenta Staternas nationaldag, besegrade Trollhättans FK Sollebrunn med hela 5-0 efter 2-0 i halvtid. Nu avslutar vi dagens program med en tävling där vi ska lotta ut en myspåse tacokrydda. Då gäller det att svara rätt på frågan: Trollhättan, är det världens bästa stad eller? Nu tackar jag för mig. På återseende här i rutan. Och glöm nu inte att hälsa på varandra och vara snälla. Trollhättan. Hej då.